en rejäl segerkram här i vinnarsäcken. Ja, precis. Det är kul att man får den någon gång. Det tackar man inte dig. Nej. Du, Heloise Sam, det blev ganska bra kört får man väl säga. Ja, det var det. Vi fick ett ganska fint lopp och tempot passade bra också. Och samtidigt var hon väldigt fin idag, tycker jag. När kände du att du skulle ro på Queen Ratseputs? Ja, säker är man ju inte, men det kändes ju faktiskt bra in på upploppet. Gillar du den här Heloise Sam? Ja, det tycker jag. Hon gör liksom alltid sitt jobb och har gjort många bra lopp i skymundan. Så det var roligt att de fick vinna ett lopp. Och än en gång vältränat från Roger Wahlmans sida. Jag är alltid vältränat där. Stort grattis till det. Tack. Örjan Kihlström vinner med 7 Heloise Sam.